Hej allihopa. Det är min första video. Så jag tänkte börja med något simpelt. Jag ska köra Isn't She Lovely med Stevie Wonder. Och det är roligt att jag har tagit ut de här. Jag ska köra tab. Alltså bara... Bara trycka i det. Inte några ackord så. Inga såna. Ja. Fast jag kommer nog köra i den här tonen. Ja. Kör vi. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Less than 1 minute, oh. I never thought love would be making one as silly.